Vi kan börja med din lilla gurka. Eller vad? Ja. En gurkin, det är väl en slags gurka, eller? Jag får fan med det också. Jag har inte slagit upp det. Ja, nej, precis. Det är en växt besläktad med gurka. Som man kan pickla. Ja, titta. Just det, så nu kommer den här bilden på The Gurkin i London. Typ, man. Ja, just det. Precis, det är en konstigt form av byggnad. Ja, cornichons. Det är sådana, det är gurkins. Baby pickles kallas de också. Ja. Ja, det var ju en annan. Det kom ju en sån där säljbomb i tangentbords- och köp- och säljkanalen i Slacken. Mm. Och där var ju gurkinet med. Och då tänkte jag att jag skulle inte ha något tangentbord, men det där var jättelitet och gulligt. Så det måste man ju testa. Var det liksom exakt 30 tangenter? Japp, 3x10. Ja, precis. Så det är som ett sweep fast utan tumtangenterna, kan man säga. Ja, just det. Precis. Ja. 32 tangenter på sweep, eller? 34 är det till och med. För det är 2 tangenter per tumme. Just det. Ja, nej, så det är ju väldigt tajt. Och jag hade ingen aning om hur jag skulle få upp en layout på det. Ja, precis. Det är, liksom, man får inte plats med... Eller får man plats med alla, ska man säga, så här, ANSI-bokstäver i alla fall? Om man inte räknar Å, Ä, Ö. Ja, det får man. Ja. Det som är störigt är ju att... Som jag har satt upp det så att jag har 2... specialtangenter mitt i. Just det. Space och backspace. Men det som är lite störigt. Jag märker att det är liksom. Förvirrar mig lite. Det är att B. För jag kör ju vanlig ANSI-ordning på bokstäverna. B hamnar till höger om specialtangenten. Så det kommer på högersidan istället för på vänstersidan. Mm, så du har liksom skiftat. Så du har B, N, M. Exakt. Mm, just det. Och det är förvånansvärt. Många gånger som det blir snett där borta. Ja, just det. Jag tror att jag vill... Ja, tjej. Jag tänker att om man skulle byta ut liksom semikolon och slash, om man säger amerikanskt tangentbord, liksom, alltså de 2 tangenterna längst till höger. Mm. Där skulle man kunna ha space och backspace, tänker jag. Kanske blir konstigt också att ha space på lillfingret. Det är ingen höjdare. Ja, space känns ju ett bra hopp på tummen, tycker jag. Ja, det har du helt rätt i. Backspace på tummen var det en kollega som pratade om att det var typ 2 dagar innan jag fick det här tangentbordet. Ja. Alltså att det här, det är fantastiskt att ha. Ja. Du var tvungen att prova det, är ju väldigt skönt. Ja, absolut. Alltså, ja, exakt. Jag har ju på sweepen, så har jag på ena tummen har jag space och på andra tummen har jag enter och backspace. Det är ju riktigt nice. Ja, enter och backspace på samma? Nej, jag har ju 2 tangenter per tumme. Så ja, jag har escape och space på ena sidan och enter och backspace på andra sidan. Just det. Ja, nej, men det är ju mysigt. Det är ju, vad är det? Brown switcher tror jag det är. De är rätt tysta. Just det. Så det är mysigt. Det känns ju som när man väl har fått in vana lite grann så känns det som ett fantastiskt ta med tangentbord. Ja, alltså precis. Det måste ju vara väldigt kompakt. Ja, det tar ju ingen plats alls. Men det kommer nog krävas lite putsande av layouten. Nu har jag i princip lyckats trycka in något som ändå är hyfsat nära layouten på min andra tangentbord. Men det blev ju för trångt på flera ställen. Så att grejer är ju lite så här halvslumpmässigt omflyttade tills de fick plats. Så att, just det. Typ så här, tab passade inte in någonstans. Och jag behöver ju använda tab ihop med åtminstone kommandotangenten och skifttangenten för att tabba fram och tillbaka. Mm. Så att nu har jag ett lager som i princip bara är tab och sen så kontroll-alt-kommando för att kunna göra de grejerna. Just det. Ja. Tänker jag, det måste nästan gå att få in något snyggare än så. Alltså om du kompilerar QMK själv så finns det ju fascinerande trick. Jag har på sweepen nu så har jag en command-tab-knapp på ett lager. Så det är alltså en knapp, så jag trycker en gång, då trycker jag en command-tab och så håller den ner command. Om jag trycker samma knapp igen, då trycker jag en tab igen. Men om jag trycker en annan knapp, då släpper den command först. Mm. Så att då liksom, ja, det blir som att hålla command-tab eftersom jag håller ner en lagerknapp och så trycker jag på den knappen. Oh. Och jag har hackat också så att den respekterar, vad heter det? Backtick, vad säger man? Bak. Ja, jag vet inte vad det är. Ja, har ens ett namn på svenska? Nej, det känns inte så. Jag har aldrig... Bakfästing, det känns inte rätt. Men... det låter inte bra. Ja. Men i alla fall, om man ska byta fönster inom samma program i macOS så trycker man ju command backtick. Och även om man ska
tabba bakåt. Så om man liksom börjar command-tabba och så ska man tillbaka i listan, mm. då trycker man ju backtick. Så att jag kan, jag har liksom två tangenter som båda håller nere command medan man trycker på de två. Ah. Så att, ja, det funkar bra faktiskt. Just det, jag måste gå in och kolla på länkarna till din layout. Mm. Hur mycket sådana grejer jag inte har tänkt på, tror jag. Ja, alltså min, hela min layout har blivit väldigt komplicerad. Jag har flyttat liksom en massa, dels har jag liksom specialkod för en massa grejer som egentligen finns inbyggda. Men de inbyggda tar för mycket plats. Jag har inte plats i min firmware för så mycket. Speciellt på ett av tangentborden så är det väldigt mycket platsbrist. Mm. Så att jag har liksom försökt skala ner. Mm. Så att det är så här, jag stänger av en feature och så försöker jag implementera den själv så lite som möjligt. Inte implementera själv, men jag har hittat andra som har liksom implementerat det själv. Så jag kopierar kod från dem. Ja, är det så här kombos är en grej. Och så här, om man vill ändra på vad som blir om man skiftar en tangent. Alltså om vi säger att jag trycker på 5 och så trycker jag shift 5 så får jag ju procent. Mm. Men om jag vill ha någonting annat, eller kanske vettigare, på svensk tangentbord så har man ju punkt och komma. Och så om man skiftar dem så har man kolon och semikolon. Mm. Och det tycker jag känns ganska logiskt. Mm. Men på ett amerikanskt tangentbord så har man ju mindre än och större än, vilket känns jättekonstigt att de ska liksom ligga där. Så då tänkte jag, då ska man kunna mappa om så att punkt och komma är kolon och semikolon. Så jag har en funktionalitet för det. Men nu gör jag inte det, bara för att jag har ett symbollager och då ligger det kolon och semikolon på mycket bättre ställen. Så jag har inte så mycket behov av det. Men hela den tanken. En annan idé som jag hade var att byta bindestreck och understreck. Så att om man inte skiftar så är det understreck och om man skiftar så är det bindestreck. Ja, det är intressant. För de språk som jag skriver ofta så är det oftare liksom understreck som man skriver mellanord. Mm. En bindestreck. Det är typ lisp. Så det kändes som vettigt. Men det var också så här, jag gjorde det och så bara, det var bara jobbigt att liksom byta huvudet. Ja, ja det är intressant. Jag har ändå märkt att jag använder streck en del. För att det är en av de grejerna som jag inte hittat en bra plats för än. Ja, det är ju en av de grejerna som man skriver med. För det är också så här, för kommandoradskommandon så skriver man ju bindestreck. Ja, mycket, just liksom. Det är det också. Det är så roligt att man kommer ihåg att man har liksom saknat någonting, men man kommer inte ihåg var, i vilket sammanhang. Ja. Alltså just det där är ju också en sån här kul grej med det här och designa sin egen layout. För att vissa saker som vi som programmerare skriver väldigt mycket är ju inte liksom nödvändigtvis de vanligaste orden på engelska. Nej. Som så här CD och MV. Då är det ganska nice om de är liksom fina att skriva på tangentbordet. Ja, precis. Kanske skulle ha CD och MV-knapparna färdiga. Ja, men precis. Alltså man skulle kunna ha så här. Ja, det går ju att göra vad som helst. Jag började så här, göra så här, två symbolslager. Så att jag har liksom lika med på ett symbollager. Och så har jag lika med på ett annat symbollager. På samma ställe. Och så sådana grejer. Så att man inte behöver trycka på samma knapp två gånger. Det är jättejobbigt. Då kan man istället, ja, det är verkligen asjobb. Inte mycket trycka lättare. Trycka en gång i ett annat lager. Ja. Men det är klart, det är liksom multiplikationslagret. Det här lagret är samma sak som det förra lagret, fast gånger två. Ja. Det skulle man kunna ha faktiskt. Jag har inte tänkt på liksom så här, automatisera det på något sätt. Det är en annan grej som jag sett någon som har gjort. En magisk knapp. Så att en av knapparna på tangentbordet är en magisk knapp. Mm-hmm. Som beter sig olika beroende på vad man skrev precis innan. Oj. Så att till exempel, man kan tänka sig om jag trycker space och sen trycker jag magisk knapp. Då trycker jag ner shift. Så att när jag då skriver nästa så blir den skiftad och så sen släpper den skift. Ja, just det. Eller till exempel så här, vi säger att vi har någonting som vi tycker är jobbigt att skriva för att de liksom sitter obekvämt. Så om vi säger att liksom jag vet inte vad jag ska ta för exempel, men om jag trycker C och sen trycker E, då måste jag liksom flytta mitt finger så här, jättelångt, jättejobbigt. Då kan jag istället trycka C och sen trycka magisk knapp, och då har jag programmerat så att den magisk knappen efter C, då skriver den E om jag trycker på den. Eller då till exempel att om jag trycker någonting och så trycker jag magisk knapp, då kör den samma sak igen. Ja, just det. Fast det är en funktionalitet som, just det är en funktionalitet som finns inbyggd i QMK nu. Det är en ganska ny feature. Mm. Där man kan ha en repeat key som trycker samma sak igen. Så att om du liksom trycker, ja men command tab till exempel. Och så sen trycker du repeat keyn
det är en knapp, då trycker jag en command tab igen. Mm. Eller liksom så här, om jag trycker control shift uppåt pil liksom. Det är ju så här jobbigt att få ihop på ett sånt litet tangentbord. Och så vill jag göra det igen, då kan jag trycka repeat key och så gör den det igen. Just det. Och då har vi den även något som heter alternate repeat. Så att om jag trycker page down och så kan jag trycka repeat key då för att göra det om och om igen. Men så vill jag page upp lite igen. Då kan jag trycka alternate repeat key, då trycker jag en page upp. Eller till exempel control C eller så här command C för att kopiera. Då trycker jag alternate repeat, då trycker jag en command V. Mm. Är du med? Ja, jag tror det. Och då kan man ju programmera själv då, vad är alternate för olika saker liksom. Ja, visst. Så man skulle kunna ha liksom en knapp då för att, eller en combo för att liksom browsa framåt. Och så sen då kan jag repeata och alt repeata för att browsa fram och tillbaka. Då kan jag hålla om och mappa det på liksom baslagret. Mm. Ja, intressant. Ja, det finns hur mycket trick som helst man kan göra. Ja, visst. Verkligen obegränsat. Ja. Jag vet inte, jag kanske inte har nämnt det i podcasten också, men jag upptäckte ju en feature som jag testade som någon har programmerat. Jag tror han heter Pascal. Mm. De flesta av grejerna som jag hittar, så här, det är sånt som han hittar på. Han verkar vara ett geni när det gäller att komma på så här kluriga tangentbordsfunktionaliteter. Mm. Men han programmerade något som heter Accordion, som är... Ja, precis. Nu ska vi se, hur ska jag beskriva det? Det som jag börja använda det för, det är att den splittade tangentbordet. Så att den säger att det är en bikameral hold. Ja, absolut. Så att det betyder att om jag håller ner en knapp på vänster halva så kan jag trycka knappar på höger halva och då blir det som att jag håller ner och trycker. Så vi säger att om jag har sån här hemmarads kombos, alltså den här alt, control, ja, precis. Command, de har jag liksom på ASDF och JQL. Just det. Colon. Då om jag håller ner A för kontroll och så trycker jag någonting på höger halva tangentbordet, då blir det då kontroll, det som är på höger. Ja. Men om jag håller ner A och trycker något på vänster halva, då tolkar den det som att jag skriver A och sen skriver T då till exempel. Ja, okay. Och tanken är då att liksom, om jag så här skriver fort och rullar från A till S, så vill jag inte att den ska liksom förstå det som kontroll S. Ja, just det. Just det, kan du minimera risken att man ska få såna misstolkningar? Ja, exakt. Kraftigt. Exakt. Mm. Mm. Ja, och det är liksom en av grejerna som den implementerar. Sen kan den gör det liksom väldigt programmerbart, så att jag har liksom olika beteenden för olika typer av knappar. Man säger. Så att jag har, till exempel Z har jag kodat som en sån home row grej som går till ett lager där jag är OÄÖ. Så att om jag håller ner Z och trycker JK eller L, då får jag OÄÖ och Ö. Just det. Och den är sån splittad liksom. Så att om jag skriver ZX, då blir det aldrig så att den liksom förs att gå till det andra lagret. För det som händer då är att jag får bara X, eftersom då tycker den liksom, du slog på lagret där OÄÖ finns, och så sen tryckte du X. Så det var liksom, ibland när jag skrev då liksom föll Z bort, tyckte jag var lite irriterande. Så då slår jag på det, funkar hur bra som helst. Men jag har inte slagit på det för tumknapparna, för tumknapparna så är det ofta som jag, ja, till exempel som liksom håller ner ett lager på vänster tumme, då vill jag ju inte att jag bara ska kunna ha saker på höger halva liksom för det. Nej, men precis. Nej, det är sant. Det blir ganska specifika grejer. Men liksom, det går att göra mycket sånt. Men alltså, jag är ändå, jag tycker liksom sweepen, jag har svårt att tänka mig att jag kan få ner det mer än så utan att det börjar bli jobbigt. Så jag är väldigt imponerad av att du verkar kunna använda ditt 30%. jag är ju inte snabb någonstans än. Ja. Men nu, jag har ju kommit så långt, så nu kan jag ju skriva vanlig text med många fel. Mm. Men jag känner ändå att det här, vanlig text, det är bara att nöta in. Sen funkar det. Och annan text är ju bara en fråga om att dels lära sig vart jag har lagt symbolerna och sen så förfina vart symbolerna ligger så att det går smidigare. För jag har ju varit ganska feg med att göra större ändringar mot mina andra layouter. Ja, just det. Än så länge. Och det tror jag att det är en nyckel att göra små ändringar i taget. Sen kan det nog bli ganska annorlunda till slut. Men jag tror det funkar nog inte för mig, tror jag, att göra om allting på en gång. Utan jag får nog känna efter lite först vad det är som skaver och borde ändras. Jag tänker att ändå kommer att landa på något eller två extra lager med saker. Ja.
Och att det kan göra det väldigt, väldigt fint och trevligt. Fler vanliga symboler på hemraden typ. Ja. Alltså jag grubblar ner på det, för att det är faktiskt, jag har svårt att komma fram till vad som fungerar bättre för mig. Jag har liksom, ibland har jag gjort så här totala liksom, bygga om allting från grunden. Mm. Och ibland så har jag gjort liksom inkrementella ändringar. Mm. Och det, jag upplever det som att båda varianterna kan liksom funka bra och dåligt. Om man, men det kan jag tänka mig. Ja. Så att vissa grejer, jag har liksom försökt göra en sån liten ändring. Då har du liksom, till slut har jag fått ändra tillbaka för att jag bara får inte fingrarna att göra som jag vill. Och till exempel när jag upptäckte den här artikeln då som jag läste om att göra ett symbollager med liksom och fokusera på ja, men liksom vilka symboler använder man oftast och liksom vilka kombinationer av symboler använder man, så att liksom utropstecken lika med för att liksom inte lika med i C och C++ till exempel. Ja, man lägger dem så att man liksom kan rulla, man liksom har utropstecken på D och man har lika med på F. Då blir det liksom så här, det är bara jätteskönt att skriva. Ja, men visst. Så då liksom gjorde jag ett sånt lager, bara liksom i stort sett kopierade den artikeln och så gjorde lite ändringar. Och det liksom klickade direkt. Ja. Men sen när jag försökt göra små ändringar på det, då har det varit mycket svårare att få dem liksom fastna. Mm. Så att, ja, mycket konstigt. Ja, men det är sant. Det är sant. Ja, men jag tänker så här, nyckeln är väl, alltså jag tänker sådana stora ändringar, nyckeln där, kan det vara att man gör alltså en stor ändring som följer ett tydligt mönster? Ja, det kanske är. Alltså då blir det så här, ja men det här, alla grejerna som jag har gjort nu, liksom, de hänger ihop till en helhet. Och det gör att, just det, nu är det hela helheten, då blir det, då har man något att hänga upp det på. Ja, det är på något sätt, man måste hitta vad som känns naturligt. Det är det, ibland gör man en ändring som liksom i teorin skulle funka bra. Men så känner man att liksom, det här känns inte naturligt för mig och liksom ha just den här grejen just här. Nej, men exakt, det känns ju som det är det som är nyckeln med lyckade små ändringar. Att man gör sådana där som ändringar som är, ja men så här vill fingrarna göra. Ja, precis. Att liksom, gör en ändring så att det kommer dit. Och då klickar ju de direkt liksom. För att nu är det precis under fingrarna när jag vill göra det här. Det är fantastiskt. Ja, ja, exakt. Nej, det är kul. Mm. Sugen på att skriva mer. Ja, precis. Jag måste ta en på träna. Min layout också. Skriva fler bloggtexter, det är bra. Ja, ja, men exakt. Det är min träning. Just det, vi ska kunna, en sak som vi skulle kunna nämna innan vi går vidare till nästa ämne. Eller så här, jag vet inte varför jag skrattar, för det är ju tråkigt. Men Chris Nova som startade Hackiderm-servern, Mastodon, dog häromveckan i en bergsklättringsolycka. Just det. Så väldigt tragiskt. Ja, men verkligen. Hon var ju inte alls gammal. Och nej. Det var ju i och för sig, det var ju inte Bram heller. Så det är ju också tragiskt. Det är tragiskt. Ja, nu är det liksom två avsnitt vi har gjort tillsammans där vi pratar om att hon har dött. Men det är en supertrevligt. Och hon höll på med ett projekt där hon skrev typen i Kubernetes konkurrent. Om jag förstår rätt. En sån sak. Ja, som verkade intressant. Alltså hon hade intressanta idéer om liksom hur man vill att det ska fungera. Och så. För att ja, jag vet inte, jag är inte jättenöjd med Kubernetes. Så att jag ska gärna se att någon annan försöker göra något annat. Ja, precis. Ja, nej, men supertråkigt. Och ja, verkligen. Jag tror att just Hackiderm-servern, den var redan överlämnad liksom till någon slags. Jo, men det kommer jag ihåg att hon gjorde egentligen något. Hon gjorde väl en ganska plötslig men välordnat tillbakakliv från Hackiderm här för mig. Var inte det bara ett halvår sedan? Något? Alltså det gick fort upp och blev fort för mycket, tror jag. Det var, ja, mitt men intryck. Att liksom, hela den servern började väl som liksom, det var en dator som stod i hennes sovrum som hon liksom så här körde in Mastodon på. Mm. Lite grann som min server. Och så helt plötsligt så hade hon liksom 40 000 användare. Mm. Liksom, okej, okay, nu har jag så här 14 rack i mitt sovrum. Det här funkar inte. Precis. Så att precis, det blev någon stor så här liksom, nu måste vi göra om så att det blir på riktigt. Och så liksom tillsätta någon slags foundation som får hand om det här. Och en grupp med personer som administrerar. Och jag tror hon klev tillbaka helt liksom. Och ja, men precis. Fokuserade på annat. Precis, för jag kommer ihåg att det var en grej ganska nyss, att hon gjorde väl en liksom live-videoström där hon liksom, ja, men kände att det var liksom tid för henne personligen att kliva tillbaka rätt mycket från, ja, men sociala grejer och liksom fokusera mer på annat. Alltså det är ju lite intressant, jag känner lite grann liknande grejer, alltså jag kan förstå precis hur det blev så, i och med att liksom, jag tror att de personer som har valt att växla över till Mastodon och stannar kvar på Mastodon,
är personer som var ganska less på sociala medier överhuvudtaget och var det har liksom tagit vägen hela det här. Ja, just det. Ja, men liksom Facebook, Meta, takeover av allting och då liksom Elon Musk och Twitter och liksom allting blev dåligt och algoritmdrivet och ja, vad ska man säga, klickfokuserat. Och det är så här, när man då upptäcker att liksom det här nya som man har hittat börjar bli liksom något så här som äter upp en massa ja, just det. Energi, liksom. Det är en så här energivampyr. Ja. då är det nog helt rätt att bara släppa det. Liksom. Ja, men exakt. Det är ju något man verkligen kan lära sig av. Alltså, man ska inte hålla fast vid något bara för att det har blivit stort. Nej. Och att man känner ansvar för det. Om det inte är bra för en, då är det bättre att kliva tillbaka. Alltså jag har tagit bort alla såna här appar utom Mastodon. Just för att Mastodon känns inte så här beroendeframkallande för mig. Nej. Det är liksom inte för att det inte sägs intressanta saker så. Men det är liksom, jag kan titta på det och så sen vet jag att 5 minuter senare så är det inte liksom en massa nytt. Utan det är precis nej, men det. Precis. Så nej, jag kan liksom släppa det. Fortfarande fler och trevligare interaktioner med folk där än jag hade på Twitter också. Ja, jag kan tänka mig det. Man kan slänga in en glad kommentar om någonting och få ett liksom, svar från en riktig människa tillbaka. Och så pratar man två grejer och sen är det bra med det. Ja, men precis. Det är jätteskönt. Ja. Nej, men ska man se någon... Alltså jag kan ändå se en så här positiv aspekt. Är ju att det är ju... Om man nu ska dö knall och fall. Så alltså att göra det när man gjorde någonting som man verkligen gillar. Det är ju... Då har man ändå gjort något rätt. Ja, absolut. Så, ja. Ja. Nej, väldigt, väldigt tragiskt men också fascinerande. Alltså, jag kan inte så mycket om bergsklättring i USA. Men USA är ju ett väldigt naturrikt land. Mm. På ett helt annat sätt än Sverige. Jag tror, är man född i Sverige och bor i Sverige så tror man att vi har liksom natur i Sverige. Mm. Men det har vi ju faktiskt inte. Men våran är väldigt nedslipad. Ja, precis. Våran natur har ju varit liksom manglad till lite och ingenting på 1700-1800-talet. Det liksom, ja, om man kollar på liksom alla djur i Sverige är liksom så här, ja, de här älgen var nästan utrotad på 1800-talet. Vargen utrotades totalt. Vildsvin implanterades på 60-talet. Ja. Alla renar i Sverige är tamdjur. Det, är liksom, ja, men precis. Det finns inga vilda djur i Sverige kan man säga i stort sett. Det är, liksom, det är så här för några jägares nöjes skull som det har liksom planterats in lite. Ja, men sen är det liksom, det finns ingen riktig skog i Sverige heller i stort sett. Det är bara så här, trädplanteringar. Ja, men det var som en bekant sa någon gång. Så här, ja, Australien och sånt, med liksom spindlar och ormar och massa giftiga grejer som kan bara ta livet av en och stup och sånt. Det farligaste var i Sverige, typ en rotbälta. Ja, men precis. Ja, lite så. Och sen då, i USA å andra sidan så är det liksom... Det finns liksom riktiga berg som är... Mm. Jag menar, högsta berget i Sverige är liksom... Ja, det ser platt ut från liksom, halvvägs upp på ett av de högre bergen i USA. Liksom, det är en helt annan miljö. Ja, visst. Så att, ja, jag är fascinerad att man kan liksom, ja, förolyckas på det sättet. När man ändå, det känns som att det händer liksom när man försöker bestiga Mount Everest i mitt huvud. Inte liksom, ja, men jag tänker alltså... en weekend till bergen liksom. Ja, nej men alltså jag menar bouldering och sådana där grejer. Det krävs ju inte hårda ytor. Så det krävs ju inget långt fall för att man ska, och ett, liksom en felaktig landning för att det ska vara kört. Nej, absolut. Nej, men det är liksom jag har varit lite fascinerad av just det här med, jag vet inte riktigt varför, men det är så här fascinerande ämne, så här folk som försvinner när de är ute och på hike. Ja, det menar liksom så. Ja. Just det, det är sånt som, det är sånt som händer ju så att det är liksom, ja, det är någon som ska gå längs en stig liksom 3 kilometer. Så, ja, men jag går ut och tar en sväng. Och så försvinner de. Och så här 10 år senare så hittar de liksom med ett tält där den personen borde liksom... Ja, just det. Det kan vara så otroligt långt bort. Och ja, exakt. Bara. Det kan vara liksom 40 mil bort för att det liksom... Det finns ingenting i närheten. Nej, det är så otroligt stor yta. Ja, ja, det är sant. Det är sant. Det är overkligt. Ja, jo.
Ja, för att inte tala om då så här, Yosemite och Death Valley och de här ställena, liksom, vad heter det? Yellowstone. Det är verkligen så ställen där man bara dör om man befinner sig. Ja, men exakt. Helt bokstavligt. Men nej. Sjukt tragiskt faktiskt. Men, ja, verkligen. Ja. Även tragiskt, ska jag säga, är ju HashiCorp. Ja, vad har de haft för sig egentligen? Ja, de har bytt licens på alla sina projekt. HashiCorp ligger bakom Terraform, Vault. Vad heter det? De har ju också en Kubernetes-konkurrent som jag inte kommer på vad den heter just nu. Som jag inte tror så jättemånga används av. Mm. Men de har gjort en massa projekt liksom som folk använder så. Och de fick för sig att byta licens till en inte fri licens, alltså inte open source. Jättekonstig grej att göra. Ja. Har de gett någon vettig förklaring på det? Alltså de vill väl, man förstår, alltså liksom, de tycker väl att folk borde ge dem mer pengar. Men det är på något sätt, det är konstigt resonerat. För hade, om man säger så att, hade Terraform dykt upp som en kommersiell produkt utan liksom öppen källkod, då hade ju ingen använt det. Så att det är på något sätt, det är en så här konstig liksom, jag vet inte. Det är så här, jag liksom, ja, vi bygger vår grej på att liksom folk kan använda det öppet och liksom vi är en del av communityt och så vidare. Så sen när vi väl har en massa användare, då säger jag, haha, nu måste ni betala oss pengar. Det känns som att det finns ju någon som har försökt som tidigare och det funkar ju aldrig. Det är liksom, samma sak hände väl med Jenkins. Jag kommer inte ihåg vad det hette, men det var ju ett projekt, liksom open source projekt. Mm. Och så sen, alltså det här CI-verktyget, ja, Jenkins. Det var ju ett open source-projekt och så sen blev det kommersialiserat och omedelbart så dök ju Jenkins upp som var exakt samma sak fast open source och blev mycket bättre. Just det, ja men precis, ja just det. För det hette något annat sånt bekant namn va, från början? Ja, exakt. Just det. Jeeves? Nej. Jo, kanske. Det ska vi ta reda på. Ja, nej men det är så konstigt, det är så här, man undervärderar att det är ett öppet projekt. Ja, och liksom övervärdera liksom att ja, men det är vi som gör det, eller någonting. Ja, men precis. Ja, men det är lite grann som med Red Hats licensändring också, så här, liksom försöka förhindra att folk får ta på källkoden och sånt. Eller så här. Att det på något sätt de tittar, ser sig omkring och liksom tycker liksom, ja, men det är ju vi som har skrivit mest av den här koden, det är vi som betalar för en massa, så här, varför ska vi ge bort allt det här? Och liksom missar att det hade inte gått att komma till den punkten utan att ha var en del av open source. Alltså nej, liksom, de hade inte varit där de var om de inte hade byggt på det. Och liksom mycket av det som gör att de är där de är på grund av det. Så att det liksom, om de tar bort den biten, då kommer liksom hela korthuset ramla i vita. Liksom. Ja, men precis. Men ja. Ja, de har inte, jag gissar att de inte har fått så där värst mycket positiv utväxling av det här så här långt. Alltså det, jag tror inte det. Vi får se hur det går. Men det är också, det finns ju andra projekt som har gjort samma sak. Jag tror Redis har gått över till någon sån licens. Mm. Och det finns ju typ fortfarande kvar i någon kapacitet. Men då måste de ha gjort det på något bättre sätt då. MariaDB är ju också en sån. De bytte ju också licens. Jag vet inte, jag tror inte att så många, alltså jag tror att nu är liksom Postgres det som man vill deploya. Och det kanske är på grund av det liksom. Ja, just det. Men jag har inte sett bra koll. Och ja, MySQL finns ju också kvar liksom, så att, ja visst. Men det känns ändå som att man skjuter sig i foten rejält. För det är svårt att få nya idéer och nya, alltså på något sätt, en del av styrkan i open source att någon kan liksom bygga på den källkod som man har släppt och bygga någonting helt annat. Ja, men och visst. Kanske hitta en affärsmodell som sen, jag menar, man kan tänka sig om det går bra för HashiCorp och de har lite pengar över. Liksom de har sin nisch. Och så sen kommer ett annat bolag och bygger liksom någonting som använder sig av Terraform som en liksom beståndsdel. Då kan HashiCorp typ köpa dem. Ja, och så sen nu äger de det. Ja, liksom så här, eller de kan liksom, de drar ju nytta av att liksom det finns andra som använder samma källkod. De kommer få liksom folk som bidrar med bugfixar. Alltså liksom allt det här. Det är på något sätt en synergi i hela det där. Som de redan har. Alltså det är en sak om man då har en produkt som är stängd. Och så frågar man sig, ska vi göra den öppen? Liksom? Mm. Det är ju en svårare fråga. För det är ju frågan, liksom, har vi ens en affärsmodell om det här är öppet? Det är inte säkert.
Nej, men precis, då har man resurserna att göra på ett bra sätt. Har ju redan liksom. Det. Alltså liksom... Ja, ja, visst. De har ju gjort den svåra biten. Ja, ja men precis. Och men jag tror att det är någon slags girighet och inte riktigt förstå vad open source liksom gör för dem. Att liksom det enda man ser att liksom, ja, men vi producerar allt det här och så kommer andra och bara tar det. Och liksom så här, speciellt, det är väl mycket snack om så här, molntjänster, alltså typ Amazon och så, som tar open source-projekt och så bara liksom bygger en tjänst med det och så säljer de det för jättedyra pengar. Men jag tror klagomålen missar ju lite grann att det liksom om jag bygger ett open source-projekt som är en databas, liksom, jag sitter hemma och knackar på en databas och så släpper jag det, den blir jättebra. Och så kommer Amazon och så här, plockar upp den och så sätter de upp liksom, i AWS min databas och så säljer de det dyrt. Det jag missar om jag blir upprörd här, det är ju att jag hade ju inte kunnat göra det själv. Alltså, liksom, det finns ju ingen värld där jag liksom sitter och hemma och, kan, och så sen trycker jag på en knapp och så sen har jag lagt upp liksom AWS nej. och min tjänst. Alltså liksom det är på något sätt man missar liksom vad värdet som de tillför är liksom. Sen, ja, sen kan man ju liksom tycka, mål. Sen kan man ju tycka att det är liksom lite taskigt, men det är ju på något sätt det är ju spelet man är i på något, alltså liksom så här, jag menar om man inte vill hålla på med det, då ska man kanske inte hålla på med open source. Så det kanske det är liksom, det hade varit kanske bättre då om HashiCorp hade sagt liksom, screw it, det är inte open source alls, vi stänger det här och liksom kör vidare på egen hand, vi kan göra det själva. Men det vet de ju, alltså jag tror att de vet med sig att det skulle aldrig funka heller. Alltså, ingen skulle använda Terraform om det var stängd källkod som inte går liksom audita liksom allt. Men vad är det för licens de har satt nu? Eller så har någon postat någon sammanfattning av vad den går ut på? Eller? Alltså i stort sett, alltså jag tror andemeningen som de försöker hävda, det är att det är open source inom citattecken, att typ man får använda det och liksom läsa källkoden och sådär, om man inte konkurrerar med HashiCorp. Alltså så länge jag inte försöker sälja någonting som är typ Terraform. Ja. Eller liksom, om jag inte försöker bygga en produkt som bygger på Terraform. Alltså det är ju det som är problemet, att liksom vara, för det första, Vad innebär det att vara en konkurrent? Är jag en konkurrent eller inte om jag liksom använder Terraform? Det är inte helt lätt att svara på. Och det kan inte de svara på heller. Det är liksom, det är så bara, ja, men det får vi snacka om när vi stämmer det. Typ. Och det är så här, det hotet vill man inte över sig. Och det andra problemet är också att liksom, ja men okej, HashiCorp idag, de gör en specifik sak. Men HashiCorp imorgon, de är uppköpta av IBM och liksom gör allt. Just nu konkurrerar allt med, det är liksom, jaha, du är en PC-byggare. Ja, tyvärr, du är konkurrent till oss. Att, ja, just det. Nu måste du betala dyra licenspengar. Ja, men ja, då kan jag ju åtminstone förstå på något plan vilket håll tanken kommer ifrån kanske. Alltså, jo, exakt. Alltså, man kan liksom förstå lite grann. Men det gör det ju, det är ju fortfarande så, man missar ju alla bieffekter och all osäkerhet det skapar för alla andra. Det är lite, alltså, kan det vara så här, det är lite det som man ser med alla miljardärer och allt tokigt de har för sig. Att det är på något sätt, när man liksom lever i en värld där man bara pratar med andra som lever i samma värld. Ja, just att det är liksom, det är så här, de höga hönsen på HashiCorp har suttit och pratat med varandra om det här. Ja. Och liksom, det finns ingen som kan liksom trycka tillbaka. Nej, just det. Nej, och de tycker det här låter som en jättebra idé, tycker de. Liksom, vi köper det här. Ja, men exakt. Det är bra. Alla de här glada utvecklarna, de kan fortsätta. För de är konkurrenter med oss. Just ja, men precis, den andra cyniska grejen man skulle kunna tänka är att så här, de tänker bli uppköpta av någon stor. Och den stora är mer, ser open source mer som en nackdel och en risk än vad de själva gör. Okay. Ja, kanske. Ja, nej. Nej, inte bra. Nej, och så här märkligt. Man tror ju att liksom sånt här ska inte hända nu för tiden. Att liksom folk har lärt sig den här läxan. Ja, men eller hur? Speciellt om man har haft licensen redan från början. Då borde man ändå ha en kultur på stället. Ja. Och att vi förstår ungefär vad vi har hållit på med och varför. Ja, speciellt en sån sak som Terraform tycker jag är liksom så här. Alltså det är inte så här klockren produkt, utan det är ju mer liksom ett språk som så här ska integrera mot en massa plattformar. Alltså liksom man är ju beroende av liksom folk utifrån som hjälper till att bygga upp liksom så att det här språket blir mer kapabelt. Och då liksom så här, dra åt sig öronen, liksom, det är vi som gör det här. Då liksom, ja, det kommer ju bli sämre. Och då, om någon då tar liksom den senaste versionen av Terraform som var open source och bara liksom så här, kör vidare på det, gör en fork, precis som med Jenkins. Då kommer ju liksom
då kommer ju vem som helst kunna bidra till det utan att liksom vara rädd för att bli stämd av hashicorp. Ja, visst. Och så kommer den liksom plötsligt ta stöd för nya molntjänster och nya grejer och så här. Ja, visst. Och då blir det liksom, nu blir det hashicorp som liksom så här måste jaga efter open source-projektet och liksom, ja, det kommer inte funka. Alltså det blir ju precis som Jenkins. Nu, ja, jag kommer inte ens ihåg vad det andra projektet heter. För nej, precis. Jag vet inte om det finns kvar. Det bara, över en natt så försvann det. Ja. På grund av ett sådant här beslut. Så det är liksom, ja. Ja, det var ju också någon som skrev för, jag vet inte när de skrev, jag vet inte ens var jag såg det, men skrev att proprietär mjukvara är bara alltid tillfällig, men öppen mjukvara är för evigt. Ja, på gott den ord, kan alltså liksom kan man säga. Fortsätta finnas. Ja. Ja, men exakt. Alltså liksom, man kan lita på det på ett annat sätt. Mm. Det är ju, ja. Ja, men det var ju en, det är ju en av så här grundpelarna i liksom SUSES, där jag jobbade. Det är därför jag tänker på det sättet. Att liksom, en av grundpelarna i deras så här affärsmodell var ju att liksom, vi gör precis samma sak som våra konkurrenter. Vi säljer precis samma produkt, alltså precis samma källkod som våra konkurrenter gör. Och det liksom som är vårt värdebudskap, det är att vi tillhandahåller support. Så att ni får välja, ni kan välja antingen att gå till våra konkurrenter och få support, eller ni kan komma till oss. Och då liksom tävlar man ju då på olika sätt, antingen liksom att ja, men vi kan den här biten jättebra. Vi är i Europa, så att om ni är i Europa och vi är i Europa, då liksom, vi kan prata med varandra på tyska. Ja, just det. Ett exempel. Så här, vi är mycket billigare, det är en annan grej. Liksom så här, vi säljer samma sak som de säljer, fast vi säljer det billigare och så kan ni köpa support av oss. Liksom. Alltså sådana är det på något sätt. Och allt sånt, det går liksom inte att ha ett sånt ekosystem. Det blir mer liksom en liten grej som har liksom, ja, det finns här i den här tiden. Men då kommer det komma något nytt som liksom tar över efter Terraform och så liksom springer ifrån det. Alltså på något ja, sätt. Visst. Ja, det känns som man begränsar sig så mycket i liksom någon så här desperation att liksom så här, men vi kan inte låta någon annan liksom tjäna pengar på. Vi kan tjäna mer pengar snabbare om vi gör så här. Eller så går det inte alls. Och sen kan det ju vara också att de kanske ser att liksom, ja, men vi har inte tillväxten i våra produkter. Folk köper inte våra produkter. Men det känns som att, jag menar, uppenbarligen finns det ju ett värde i, ja, men i Terraform och Vault och de här grejerna. Alltså liksom alla använder dem. De har ju blivit jättestora. Så det finns ju ett värde där. Och om det då finns andra bolag som då kan ta de här grejerna och liksom sälja någonting och liksom tjäna massa pengar. Och man kan titta avundsjukt på dem och säga, liksom, varför får inte vi de pengarna? Just det. Då känns det som att det finns något som man själv skulle kunna göra där för att liksom kolla liksom, ja, men okej, vad är det folk är beredda att betala för mera? För jag menar, man har ju någonting som är unikt som ingen annan har. Det är ju att man har ju faktiskt utvecklarna av Terraform. Det är liksom, de finns. Det är ju liksom ett säljargument som är väldigt starkt. Ja, om vi pratar om just Terraform. Liksom så här. Ja, men exakt. om jag ska köpa liksom grejen byggd på Terraform som gör det jag vill av liksom de som har byggt Terraform eller av någon helt annan startup som jag inte vet om de kommer finnas kvar om en månad, då kommer jag gå till HashiCorp. Liksom. Ja. Så att det känns som ett stort misslyckande om man måste till det här greppet. Liksom. Det, är verkligen ja, så här. Det känns desperat. Det är lite grann som, ja men Docker har väl gjort något liknande och det är ju också så här, hela Docker håller på att haverera. Så nu finns det ju konkurrenter. Och det kommer ju bli så att liksom, man väljer ju det som är, nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men det finns ju den här Cloud Foundation som har en massa projekt som en del av det. Och Docker är inte en del av det för att de liksom försöker stänga sin källkod. Och det är ju dumt. Då blir man ju frånsprungen och bortglömd. Ja, men visst. Visst. Alltså, du har säkert förklarat den förut, men jag känner att SUSE-affärsmodellen känns väldigt så här sympatisk också. Ja, men jag tycker också att den är liksom rak. Det är så rak på sak, bakom ryggen och ja, men liksom, man behöver inte hugga någon. Ja, men liksom, jag tycker liksom det är på något sätt det fina att liksom det är inte, nu ska jag ju säga att det är inte alla på SUSE som förstår. Och jag vet inte riktigt vad SUSE är någonstans idag. Nej, det kan man. Och det var inte alla som förstod allt sånt. Men jag menar, det finns vad ska man säga, det finns försäljare. Ja, det finns säljare i alla organisationer. Det finns garanterat personer inom den organisationen som också sa att liksom, hallå, varför ger vi bort de här grejerna gratis när vi skulle kunna ta betalt för dem? Liksom, ja, just det. Men Det är något sympatiskt med det budskapet, även om det inte liksom till 100% är sant. Nej, men det, liksom, exakt, det kan finnas folk som misstolkar frivilligt eller ofrivilligt och en massa sådana
skavpunkter. Men det är ändå, liksom en, det är ändå en riktning som är, ja, men vettig och tydlig och hållbar. Jo, precis. Och att det är på något sätt, det är ju både liksom, det är både vår styrka och våra konkurrenters styrka att liksom, om du köper en tjänst av oss och inte är nöjd med det du får av oss, alltså liksom utöver själva mjukvaran, det vill säga support och sånt, då kan du gå till våra konkurrenter och du behöver inte liksom byta hela ditt system för att du går till en konkurrent och de har en helt annan arkitektur och en helt annan mjukvara. Ja, visst. Utan det är exakt samma mjukvara. Du behöver inte ens liksom starta om. Bara fortsätt köra. Det enda som händer är att du ringer ett annat nummer. Och det är ju liksom, det är både en styrka och, alltså det gör ju också att, ja, men som till exempel, det var många, jag vet att det är många så stora kunder, de köpte support både från Red Hat och SUSE. Aha. Så att de kunde ringa båda. Och så liksom, ja, vem svarar bäst? Ja, just det, precis. Vilka är trevligast att prata med? Ja, och liksom så här, väljer då liksom. Och då kan det vara olika projekt inom samma koncern, liksom, eller samma bolag, väljer då liksom Red Hats lösning eller SUSEs lösning, beroende på vad man vill eller liksom, man testas fram lite grann. Mm. För att inte låsa in sig då till liksom, för risken är att om man köper allt från en leverantör, så blir man låst i den. Och så då när de gör något sånt här dumt, som HashiCorp gör nu, då sitter man där liksom med skägget i brevlådan. Ja. Så att, ja. Exakt. Ja, nej, det känns som att man har inte riktigt förstått vad man hade när man liksom slänger bort det på det här sättet. Nej, men exakt. Det är märkligt. Mm. Hoppas det kommer någon sån där läckt story inifrån någon gång som berättar vad som egentligen hände. Jag hoppas ju fortfarande på att de ska ångra sig och liksom, ja, det är och säga liksom, ja, det var dumt, vi ångrar oss. Vi ja, jo. Jo, men det är klart, det kan man ju hoppas på. Så att, för jag menar, jag tror att det finns redan en liksom, en öppen foundation bestående av många olika företag som liksom säger att de kommer driva en open source Terraform. Så att de håller ju redan på att bli liksom, jag hade svettat som jag var HashiCorp. Ja. Och man undrar också vad de som jobbar på HashiCorp som var liksom, det var ju ett open source bolag som gjorde open source som var liksom respekterat i branschen och så vidare. Vad tycker de som jobbar där nu när liksom det snackas dåligt och liksom av god anledning? Mm. Det blir ett mindre attraktivt ställe att jobba på. Så att, ja, det är dumt. Det är liksom skjuts sig själv. Det är bara dumt. Mm. Verkligen. Ja, ja, apropå bara dumt. Ska vi prata Baldur's Gate 3, som inte alls verkar bara dumt. Men ja, absolut. Det som är dumt är att jag inte har tid att spela det. Ah, det, ja, det är ett stort problem. Det verkar ju väldigt, alltså jag älskar ju sådana spel. Jag har ju suttit och sneglat på Bethesdas Starfield också. Ja, just det. Och det är så här, jag vet inte, det är både och. Å ena sidan så liksom säger de så bara, ah, det är inte bara en värld som i Oblivion eller Skyrim och så här, utan det är tusentals världar att utforska. Och då tänker man, ja, det är för mycket. Det är alldeles för mycket. Det låter inte alls bra. Jag kommer inte hinna utforska dem. Nej. Och, ja, men det är lite så, tyvärr är det med Baldur. Alltså det är häftigt. Det verkar ju som att de har liksom hur mycket liksom, stories som helst. Och alla är liksom jättepolerade. Och liksom, man kan ha liksom, man kan utgå från, jag lyssnade på några som, jag liksom lever genom andra i det här. Mm. Jag har inte tid att spela själv, så jag tittar på andra som spelar sig. Och att man kan liksom bygga samma karaktär och börja spela från samma ställe och så vidare. Och få liksom helt olika upplevelser, för att det liksom beror på tärningskast, vad som händer. Mm. Och liksom, det blir helt olika storylines och allting. Men det är ett liksom, ett hyfsat klassiskt RPG i botten, eller hur? Alltså det är ju Drakar och Demoner, eller liksom Dungeons and Dragons heter det väl. Drakar och Demoner eller någonting annat. Ja. Ankmen finns inte i den amerikanska varianten. Det är ju Dungeons and Dragons i grunden. Och ska väl vara ganska liksom bostadstroget på många sätt. Ja, alltså det är inte det är inte på något sätt. Man kan inte tänka på det som No Man's Sky med mer story till exempel. Nej. Nej, jag tror inte att det är nog inte mycket som är procedurellt genererat i, nej, jag kan tänka mig det. I Baldur's Gate, utan det är liksom, det här är handknackat av, de har ju hållit på med det i hur många år som helst. Jag tror att de har haft en öppen beta, liksom så här early access, som vissa kommer åt i 3 år eller någonting sånt. Så att de har ju polerat på det väldigt länge. Mm.
Och det måste ha haft bra budget för att kunna göra det, får man säga. Ja, eller hur? Men jag tror att det kommer nog gå runt. Jag menar, det verkar vara väldigt hypat och leva upp till hypen. Så att, man hoppas att det går bra för dem. Men jag önskar jag hade mer tid att spela. Nu börjar det komma så här, nya spel som är sådana som jag vill spela. Just Starfield och Baldur's Gate 3 känner jag att jäklar, jag hade velat spela dem. Ja, men det tyckte jag var intressant också. Ja, Kristoffer. Tobias postade ju någon länk till lite så här klipp från Baldur's Gate. Mm. Folk hoppade runt jättesnabbt och gjorde saker. Men sen att jag läste på Wikipedia att det blivit någon grej av att Baldur's Gate 3 är så buggfritt. Och det var någon slags liksom någonstans någon slags diskussion om att va, hjälp, kommer det här höja ribban för alla andra så att man måste släppa buggfria spel? Ja, just det. Men hörni. Visst, hela spelbranschen kallsvettas. Nej, ja, men buggfritt. Det är liksom så här, det är så här spelutvecklare som vaknar mitt i natten så här, ja, var det någon som skrek buggfritt? Ja, nej, det var bara en dröm. Ja. Så sjukt märkligt. Jag fattar inte det. Det måste ju vara en storm i ett väldigt, väldigt liten vattenglas någonstans. Alltså det känns som att om klagomålet är att det är för buggfritt, då är det ganska bra alltså. Ja, men exakt. Alltså, det är ju tyvärr en ribba och värld att nå upp till. Men jag tycker, jag kan inte se det som ett problem om förväntningarna höjs på att spel ska vara stabila när de släpps. Nej, alltså liksom... Nej, jag vet inte. Eller hur? Det känns som att spelbranschen kan behöva en lite så här kvalitetsribba. Ja, men precis. Men det är också så här, alltså det är på något sätt tragiskt, för det är ju teamen för att bygga sådana här stora spel nu är ju enorma och liksom det tar ju hur lång tid som helst och det blir ändå inte bra. Så att det är på något sätt, det är inte bara ribban som behöver höjas. Det är på något sätt, jag vet inte. Egentligen spelar det ingen roll hur hårt man jobbar. Om man jobbar på fel saker så blir det ju ändå inte bra. Nej, men visst. Och det är väl kanske det liksom att det verkar ju som att man med Baldur's Gate har liksom haft ett bra fokus. Det är att de liksom på något sätt har vetat vad de bygger. För jag tror det är det som är ofta är problemet, att man liksom, ja, jag vet inte. Man har ingen riktig känsla för vad, eller på något sätt, jag tror att det är så här att jag försöker komma på ett svenskt ord för incentives. Incitament. Att liksom motivationen, incitament, ja. Där har jag, tack. Incitamenten är inte de samma för de som spelar spelet och de som bygger spelet. Det tror jag är ett problem väldigt ofta. Att de som bygger spelet, de försöker bygga in liksom så här mikrotransaktioner och försöker göra liksom så här, spring och hämta 100 mössor från den här gubben här borta och så lämna det till den här gubben här borta. Bara för att liksom så här maximera tiden man spenderar i spel. Alltså liksom så här på något sätt, det handlar om att så här lura folk av de pengar. Istället för att liksom försöka tänka liksom, ja, men hur gör vi det här så kul som möjligt. Och där känns det som att mitt intryck är att med Baldur's Gate så är det liksom, det handlar om att liksom där, ja, men vi ska försöka göra det bästa, den bästa versionen av det här spelet som vi kan. Mm. Och sen är det naturligtvis, vissa grejer kanske är så här, jag menar liksom, måste ha liksom den bästa grafiken någonsin och liksom så här bästa skådespeleriet någonsin. Det kanske inte är så nödvändigt, men det är ju, skadar ju inte. Det gör det inte. Men det kostar säkert jättemycket pengar. Ja, nej, men alltså, jag tänker att en del, alltså en stor del måste ju vara att man har så stora moderna spel, så har man massor med komplexa system som man bygger samtidigt med massor med folk i olika team. Ja, alltså, jag förstår helt ärligt inte hur det är möjligt. Nu vet jag inte hur buggfritt det egentligen är, men liksom, hur är det ens möjligt att bygga någonting så komplext? Om man tänker med så många variabler som integrerar med varandra. Det är liksom, det är omöjligt att... Ja, men det är lite som med No Man's Sky. Det är ju egentligen ett väldigt enkelt spel, eller vad det är från början. Nu har de hållit på jättemånga år och det har ju blivit mycket större. Men det är omöjligt i liksom en värld där man liksom... Varje gång man spelar så får man en helt annan upplevelse. Att liksom på något sätt säkra sig om att det inte finns där konstiga interaktioner. Att liksom säga, men om jag gör det här och jag gör det här, då liksom går spelet sönder. Ja. Och det finns ju säkert sånt i Baldur's Gate 3 också. Men det verkar ju väldigt, relativt väldigt kapabelt. Kompetent byggt. Yep. Så att, ja, jag får se. Jag har ju ändå...
120 spel på Steam som jag inte spelar, så att jag kanske ska skaffa ett till. Ja, jag har ju mycket färre som jag inte spelar. Ja, och Starfield skulle släppas snart, va? Ja, jag tror att tanken är att det ska släppas till hösten. Jag hörde att om man har förbeställt vissa utgåvor så kan man, dels kan man förladda ner det till sin konsol. Det är 145 gig. Oh. Så det är mycket innehåll. Och sen så får man dessutom, om man har de utgåvorna, börja spela det 5 dagar innan alla andra. Så nu har man alltså, inte tid ändå, så att det spelar nej, igen. Exakt. Det, liksom, det fanns en tid i mitt liv där jag kunde spela sådana spel. Ja, alltså jag har ju Super Mario Odyssey på min Switch som jag börjat spela på, inte fortsatt, trots att det är kul. Men däremot så spelade jag igenom hela första Quake, så det var kul. Ah, så släpptes det, nysläpptes eller? Ja, det släpptes, det var inte precis nyss. Det var typ förra året, eller kanske till och med förra året, men det kom ett nytt Quake. Mm. Och det, man kan ju, alltså med vissa grafikinställningar ser det ut som det gamla, men så kan du slå på liksom uppdaterad ljussättning och lite sådana grejer. Men det är ju exakt samma spel, exakt samma känsla. Och Switchens docka har ju 2 USB-portar och det stödjer tangentbord och mus. Som man kan spela på fullvärdigt sätt. Ja. Och det är ju, alltså jag hade ju glömt hur, alltså hur bra bandesignen och allting är. Ja. Alltså det är så sjukt genomtänkta kartor man går runt på, så här byggnader med stora rum och som liksom, man kommer tillbaka till samma ställen från olika håll och det är liksom många olika våningsplan man kan se mellan och sånt där. Ja, just det. Ja, det är jäkligt välgjort alltså. Och sen, så det är så länge sedan jag spelade Quake så att jag har liksom ingen riktig bild av hur det var att spela, annat än liksom musiken som var ju fantastisk. Ja, den är ju grym också. Grafiken är ju liksom väldigt speciell. Ja. Ja. Men sen är det ju roligt också för att, alltså jag spelar ju för den gamla kampanjen, det är, så är det ju bara, men det följer ju med ett gäng andra liksom uppdragspaket eller vad man ska kalla det också, varav några är helt nygjorda av, jag tror inte Machine Games eller något, jag tror det är svenskt företag som har portat spelet. Så det är nya banor gjorda med den motorn, men det, alltså det är ju grymt vad, förutom att det är ganska relativt lågupplöst så allting, så är det går ju så alltså sjukt snygga, stämningsfulla saker fortfarande i den motorn. Det ser liksom ut som så här jättesnygga rum som man har för effekten skulle lagt ett retrofilter på. Ja, men precis. Det är liksom, det kanske börjar bli så med spel som det är liksom med mode, att det, liksom, det kommer tillbaka. Det är så här, hela estetiken kommer att vara liksom så här, det är så här quick. Jag menar, det är lite så, pixelspel har ju liksom aldrig försvunnit. Ja, men precis. Alltså Thimbleweed Park var ju klockrent. Ja. Alltså, det är ju ett modernt pixelgrafik äventyrsspel som ju, alltså looken är ju egentligen väldigt uppdaterad. Ja. Men det är så här, känslan är ju att, ja men det var ju så här de gamla spelen såg ut också. Fast det är mycket mer högupplöst och liksom mycket mer färger och allting, men man får liksom, man liksom fångat känslan precis att, ja men så här kändes ju pixelritade äventyrsspel. Alltså det är fascinerande, precis. Jag kan tänka mig att om man gör ett pixelritat äventyrsspel idag så kommer det vara väldigt annorlunda mot hur de faktiskt var. Alltså minnet är ju en sak. Jag tror, när jag tänker efter liksom så här, de här gamla spelen, ja men så här, King's Quest och sånt, jag tror inte att de håller så bra. Nej. Om man skulle gå tillbaka och spela dem idag. Nej, men visst. Alltså, det Space var inte Quest, de spelen älskar jag också. Och Simon the Sorcerer, de kan jag tänka mig. Och Monkey Island, det är väl de spel som jag kan tänka mig. De håller nog. Beneath the Steel Sky kanske. Det finns många bra äventyrsspel. Alltså, ja, men det tyckte jag var kul också. För Ron Gilbert kommenterade den när Return to Monkey Island kom. Det har ju en ganska så här utpräglad stil. Som är rätt snygg. Men folk tänker ju alltid så här, åh, Monkey Island, det var ju fantastiskt med pixelgrafik igen. Men han sa ju det att så här, Monkey Island hade ju aldrig pixelgrafik för pixelgrafikens skull. Monkey Island hade alltid liksom state of the art-grafik. Så varför skulle det nya spelet inte ha det? Och det är ju väldigt sant. Ja, alltså jag kan köpa det argumentet till en viss del. Men då gäller det ju att det faktiskt är state of the art-grafik. Liksom på något sätt. Det som har varit problem ofta med liksom så här upphottade
spel som det, att de inte har sett så bra ut. Jag tror Monkey Island är väl undantag, för där är det liksom, det är väl så här handritat och ja, men det har ju snyggt, det har alltså en, det har ju en stil. Det har en stil och det är snyggt. Liksom. Ja, precis. Ja, nej, men det är sant. Men att liksom bara så här, ja men nu är det i 3D och så är det så här ful polygon, ja, just det, nej. 3D, det är liksom så här, och liksom hela spelmodellen funkar inte liksom, man ska, alltså, nej, sånt är ju meningslöst. Ja, nej, exakt. Ja, nej. Man får inte tappa liksom det som är hjärtat i spelet. Nej, men precis. Men alltså, jag tycker ändå det är lite märkligt att det inte finns mer. Jag menar, det måste ju finnas en marknad. Det kan inte bara vara jag som drömmer om det här. Men liksom att, så här, men typ äventyrsspel, precis som de var. Alltså sådana, fast liksom med den nivå av grafik som man kan göra då, fast 2D. Alltså liksom så här, man kan tänka sig så här, vattenmålade bakgrunder och liksom handritat. Alltså verkligen Disney-animerat. Man kan tänka sig liksom som klassisk Disney 2D-animation, cellritade figurer. Ja. Alltså liksom, visst, det skulle ju vara dyrt eftersom man måste göra det. Liksom. Mm. Någon måste ju rita, men det finns ju, de som kan göra det finns ju där ute, så det är inte omöjligt. Nej, men precis, jag tror att det finns en del där ute om man bara vet vad man ska leta. Mm. Alltså jag har ju börjat spela ett som heter Justin Wack and the Big Time Hack. Som är ett jätteklassiskt peka- och klicka-spel med, med liksom skarp grafik. Det ser ut som en serietidning på bästa möjliga sätt. Och det, så det finns ju där. Det är en svensk som har gjort dessutom. Det finns ett kompilatoravsnitt. Det är roligt. Och sen så, för att jag såg det, skaffade det på Steam, så såg jag någonstans en rekommendation för ett annat som heter Lucid Dreaming. Som hade fått jättebra betyg. Som också är ett så klassiskt äventyrsspel med modern grafik. Så det har jag köpt. Det är ett av mina... jag har inte så många spel i mitt Steam-bibliotek. Men det är ett av dem som jag har köpt och tänker spela men inte har spelat den. Nice. Ja, jag tror att det finns lite där ute. Bara man lär sig och titta efter dem. Vad hette det första, sa du? Justin Wack and the Big Time. Justin Wack. Nice. Ja. Nu skämtar jag ju. Jag brukar ju lyssna på kompilator men jag har inte haft tid. Precis, på tal om att ha tid med saker. Jag känner att GJ ger mig onda blickar här. Jag har inte lyssnat. Men jag får leva med. Ja, precis. Det får man ta. Det kan man ta igen senare. Ja. Eller något. Nej, men det är bra. Spel. Mm. Ja, vi får se om jag... Ja, jag vet inte. Som före detta spelutvecklare så känner jag att jag har inte så mycket sympati för liksom så här, åh nej, det här är för buggfritt och för bra. Jag menar på något sätt, okej, de håller på med det här i typ 13 år eller någonting, jag vet inte, men det verkar ju vara helt löjligt. Liksom, de har haft världens budget så, liksom så här, visst då kan man säga, liksom, måste alla spel vara så? Måste vi liksom lägga hur mycket tid och resurser som helst? Och jag menar, så är det ju naturligtvis inte. Nej. Så är det ju inte nu heller. Alltså liksom, visst, det finns AAA-titlar som är jättestora, men det finns ju indie-spel också liksom, det finns ju plats för båda. Visst. Jag menar, det är som att titta på Avatar och säga liksom, jaha, nu måste alla filmer vara Avatar. Ja. Liksom, det vore ju inte jättekul. Du har fått det om bakfoten ganska gravt. Ja, nej, precis. Nej, det är lugnt. Ja. Men, nej, men storbolagen, det är väl okej om förväntningarna finns där, och deras grejer ska vara lite stabila. Ja, nej, precis. Nej, jag tycker lite ska man ju svettas om man släpper liksom spel som behöver patchas 13 gånger innan de går och spelar överhuvudtaget. Ja, lite så. Lite högre standard kan vi faktiskt åstadkomma. Ja, det ska vara möjligt, det vill jag påstå. Ja. Yes. Kanske lagom där. Det låter som det. Skriv över, kanske spela lite Mario någon gång. Så ja, precis. Eller kanske titta på någon som spelar Baldur's Gate 3 på YouTube. Det kanske... Just det. Precis. Det är ganska avslappnande. Ja. I och för sig, man kan ju skriva över och göra det samma gång. Det är inte... Ja, just det. Win-win kallar vi det. Du är ett geni. Det vet jag inte. Okej, du har dina stunder. Var det bättre? Ja, lite bättre. Tusen tack för att du lyssnar på Kodsnack. Vill du stödja oss? Tipsa en bekant om podden eller lämna en recension i till exempel iTunes. Du kan också köpa prylar med Kodsnacktryck eller stödja oss med en kaffe på coffee.com. Alla länkar och alla avsnitt finns på kodsnack.se. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all
by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.